Välkomna till dagen.se's webb-tv. Det har gått mindre än ett dygn sedan vallokalerna stängdes och poströsterna inte räknade än, men det ser ut att vara klart. Bakom mig har jag dagens politiska reporter Hasse Boström och ansvarig utgivare och ledarskribent Thomas Österberg. Ni sa innan valet att Alliansen vinner och Sverigedemokraterna kommer in som vågmästare. Och ni hade uppenbarligen rätt. Vad tror ni händer nu? Ja, nu är vi ju i en ganska prekär situation egentligen, där det är ett väldigt oklart läge. Och det handlar för statsminister Fredrik Reinfeldt om att hitta någon form av majoritet eller framöver. Och jag tror att vi kommer att ha några dagar eller veckor med en viss osäkerhet här hur det här ska formas. Jag tycker själv att man bör försöka sträva efter att hitta någon form av majoritetsregering. Och nu pågår ju samtal med Miljöpartiet till exempel, eller i alla fall en inbjudan till dem. Så vi får se vart det tar vägen. Det kan ju tänkas att det inte blir någonting med Miljöpartiet också. Då får man väl räkna med att Moderaterna och Alliansen, men moderatstyrda Alliansen, som det ju är nu väldigt mer dominerad, att den kommer att fortsätta vara minoritetsregering, och det kommer de säkert att kunna klara också. Mm. Vågar ni spekulera i varför Sverigedemokraterna fick så många röster? Har Sverige blivit mer främlingsfientlighet, eller är det ett uttryck för någonting annat? Ja, så måste man ju säga att det står ju för någonting, och i den meningen har vi blivit mer främlingsfientliga, att vi har släppt in Sverigedemokraterna eller gett uttryck för en opinion som finns där. För det är klart att det finns ju röster bakom det här, så att det är människor som tycker så. Det är bara att vi måste erkänna att den opinionen finns. Sen tror jag att inte att alla av de som har röstat på Sverigedemokraterna kanske är främlingsfientliga, utan det finns också en stor del av missnöjesröstande, där man är liksom kritisk mot etablissemanget, mot politikerna, mot oss i medierna och andra. Och då lyfter man också fram. Man ser inte något annat alternativ mellan de här två väldigt tydliga blocken. Så jag tror att det finns också ett inslag av missnöjesröstande i det. Mm. Nu är de dock inne i riksdagen. Förändrar det partiets legitimitet? Jag tänker på att kyrkor har tidigare vägrat att hyra ut sina lokaler till dem och så vidare. Vad tror ni? Ja, det tror jag att det gör definitivt. Och själva den här processen att de kommer in i riksdagen, de samtalar idag med talmannen. Det blir en slags officiell legitimitet av bara farten, så att säga. Och det kommer att påverka även de andra partierna, det kommer att påverka medier och det kommer att påverka oss alla på något sätt. Så blir det. Man kan tycka att det kan finnas någonting positivt i det också faktiskt. I det att, för jag tror inte att det är bra med den här martyrstämpeln som Sverigedemokraterna har haft. För den har bara förstärkt den här känslan hos dem, av som du var inne på, Thomas, att det finns ett missnöje hos många. Och missnöjet är bland annat att man säger att vissa frågor får inte diskuteras. Mm. Och det är mycket det som Sverigedemokraterna har levt på. Så inget martyrskap, det ska man ta. Man ska ta en rejäl diskussion om sakfrågorna, det är det handlar om. Men behandla dem som vanliga människor. Lite i det här så ligger också till exempel att Lars Ohly vägrade sminka sig samtidigt som Jimmy Åkesson i SVT:s studio. De fick avbryta några torgmöte för att det var alldeles för högljudda protester från allmänheten. Tror ni att det har påverkat väljarna i endera riktningen, att man har fått någon sympati på det? Ja, det tror jag. Tycker det är väldigt olyckligt det här med torgmötena och så, när det har varit olika typer av våldsutövning eller man har blåst i vuvuzelor eller vad det nu är. Det där gynnar bara Sverigedemokraterna. De ska bemötas med argument, inte med att man gör den typen av aktioner. Sen kan jag förstå, du nämnde Lars Ohly på valnatten här när han inte ville sminka sig. Jag kan förstå att han i det läget inte vill gå och sätta sig bredvid honom. Det kan vara en markering just då. Sen kan man ju inte agera så i den politiska debatten framöver däremot. Då måste man ju ta debatten. Mm. Men just i den stunden kan jag förstå det. Mm. Det är också ganska stort egentligen att det är första gången som en borgerlig regering får sitta två mandatperioder på raken. Vad tror ni det innebär att ha Socialdemokraterna förlorat sin särställning? Eller är detta bara tillfälligt? Jo, alltså Socialdemokraterna har ju tappat sin ställning, det är helt klart. Och det är naturligtvis jobbigt för Reinfeldt att Sverigedemokrat-situationen hamnade nu. Annars hade det varit ett riktigt historiskt val för honom. Han hade kunnat jubla som den som har etablerat så att säga, en borgerlig regering. För det är ju faktiskt ganska anmärkningsvärt det också. Mm.
Jag tror att det kan bli en på sikt en mental omställning för oss. Att Socialdemokraterna är inte det enda stora partiet, utan nu är man mer på en jämn nivå med alla andra. Och jag på sikt tror att det kan vara ganska bra för demokratin och att Socialdemokraterna tvingas nu att argumentera för sin sak på ett helt annat sätt. Och det kan också vara med och fräscha upp och ge liv i politiken på sikt. Är det något annat som har överraskat, tycker ni? Överraskat. Man kan väl notera, tycker jag, att Moderaterna har växt, men de andra borgerliga partierna har tappat i mark. Och det ökar naturligtvis spänningarna inom alliansen också på ett sätt. Och kanske blir en diskussion på sikt vad man ska... Hur ska det samarbetet se ut? Och nu förlorar man kanske några ministerposter och så där, de här partierna. Så det där är värt att titta lite på också. Så är diskussionen lite gått med den rödgröna alliansen. Att hade man inte haft någon allians så hade alla partierna varit lite starkare var för sig. Tror ni att det gäller den borgerliga alliansen också? Ja, både ja och nej. Alltså det är så svårt att förutse vad som skulle ha hänt utan en allians. Mm. Så, men helt klart har de ett stort problem, de små partierna, med att Moderaterna är så dominerande. Och på sikt så funkar det inte, för i så fall kommer de här små att försvinna. Så någonting måste de nog för sin egen skull göra åt detta. Men hur de gör det, det vet jag inte. De har ju kvar regeringsmakten, så att det lugnar väl ner det hela lite. Det hade varit annorlunda om de hade förlorat den, tror jag. Mm. Tack så mycket. Nu är det några veckor till innan regeringsförklaringen ska skötas, och vi får väl återkomma.